Now, and God bless you, people in Regna. I thought Regna was Regna, poor Swedish, but, you know, Regna. I thought it was Regna, but, you know, I learned Swedish in Comvux, so I know a little. Regna. You too, you talk to me in the pause. Ja, vi... Well... Ja, vi snackar svenska då. Ja, vi ska fortsätta med en melodi som är här. Nej, jag ska väl spela en melodi. Nej, nu... Now, den här melodin som vi ska spela nu, den heter I Walk the Line. Och egentligen så skulle den heta Because You're Mine. Men Willie Nelson som var med på den här turnén, första turnén som Johnny hade med Elvis och lite andra folk, han sa, no Johnny, it better be Walk the Line, så han döpte den till Walk the Line. Och Bob Dylan tycker den här är den bästa kärlekssång som har skrivits, just att den är så jävla enkel. Kärleken är ju enkel, hur? Nej, det är den inte. Men den har beskrivits mycket svårt ibland, men det är inte så svårt egentligen, det är bara att ta och ge och lite vara trevlig sen. Ja, hans första hit, Walk the Line. All right. I keep a close watch on this heart of mine. I keep my mind open all the time. I keep the eyes out for the tie that bind, because you're mine, I walk the line. En lång inställning på den. You got a way to keep me on your mind. You got a love that love can hide. Yes, I admit that I'm a fool for you, because you're mine, I walk the line. Fotoklubben sån här. As sure as night is dark and day is light, I keep my mind up all the time. For happiness I know that I have find, because you're mine, I walk the line. Got a way to keep me on your mind. Can I? Yes, I admit that I'm a fool for you, because you're mine, I walk the line. I keep my eyes open all the time. I keep the eyes. Så låt ner där, man kunde ju källa. Keep my eyes up open all the time, because you're mine. I want the line, okay. Jag kommer bara ner där ibland när det är riktigt... tidiga morgnar så här liksom. Imorgon bitti kan ni komma, då kommer jag kunna ner. Jag dricker lite öl med Staffan och grabbarna så. Så imorgon bitti så, hej tjena grabbar, jag walk the line. Men nu jag känner mig som lite lärka i strupen. Ja, ja. Nu ska vi fortsätta med en låt som heter I Got Stripes. Och det är en låt som gick mycket reklam-tv. Reklam-tv som jag avskyr, men den här var ganska bra. Reklam-tv, det är sån här grejer som sätter sig i hjärnan hela tiden. Det är de som hela tiden i huvudet som är fruktansvärt emot så här. Jag undrar ofta vad du är och vad du gör och vad du tänker
på det, tänker jag hela, och det är fruktansvärt. Känner ni igen den? Den här är bättre. Stripes, okej. On a Monday, I was arrested. On a Tuesday, they throw me in a jail. On a Wednesday, I got my trial attested. On a Thursday, they said guilty and the judge gavel fell. I got stripes, stripes around my shoulders. I got chains, chains around my feet. I got stripes, stripes around my shoulders. And them chains, they about to drag me down. On a one day, I got my balls attested. On a Tuesday, I'm down in Balkan Way. On a Wednesday, I'm working digging ditches. On a Thursday, Lord, I'm about to beg you down again. I got stripes, stripes around my shoulders. I got chains, chains around my feet. I got stripes, stripes around my shoulders. And the chains, them chains, they about to drag me down. On a Monday, my mama came to see me. On a Tuesday, they caught me with a fine. On a Wednesday, I'm down in solitary. On a Thursday, Lord, I'm starved on bread and water for a while. I got stripes, stripes around my shoulders. I got chains, chains around my feet. I got stripes, stripes around my shoulders. And them chains, they bow to drag me. On the left side, yeah. Hello there. Feel all right? Yeah, yeah, I feel all right too. Vilken jävla tur med vädret för, eller hur? Vi har ju sån här fint tält här och allting. Vad trevligt att vara här, tycker jag. Verkligen roligt. I lördags var vi på olyckan, den kommer sen också. Men vi kör den på en gång då. Gör ni? Cash och banglyckan. Det var en kvinna som kom in där. Hörde du, är inte du från Katrineholm? Sa hon. Nej, det är bananer som är från Katrineholm. Ja visst fan. Sån. Men det är sånt där smällar man får ta liksom. Vi kör en cash och banglyckan. Det blir tyst med den här olyckan. Jag älskar när det smäller och det bangar och gnisslar. Och gör någon vilna kroppen blir jag glas och jag visslar. Och vill ni veta varför så jag talar om för er? Att framför er är det olyckan ni ser. Jag är olyckan, nollet olyckan. Obi-dobi-dobi-dobi olyckan. Krasch och banglyckan, gnissel och panglyckan. Så akta er för mig, annars händer det en grej. Jag är olyckan, olyckan, olyckan. Obi, dobi, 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 olyckan. Cash och banglyckan, gnissel och panglyckan. Så akta er för mig, annars händer det en grej. Ja, ni aldrig väntar det va? Ja, man kan ju alltid vara glad att man har haft någon hit i alla fall. Olyckan. Jag såg en sån här kö en gång på Mallorca för någon månad sedan. Det var två kvinnor som stod varm framför mig lite så här. Ja, så. Bastanta kvinnor. Hörde du sån en och annan? Ser du det att det är Fred Åkerström som står där och pekar för mig? Då sa jag så här. Du, jag är ledsen, men Fred Åkerström är död. Han dog 86 och så kärring så här. Tyst med dig, du var olyckan i alla fall. Jag skulle kunna skriva en hel bok om det där faktiskt. Men man får ju bra bok för restauranger ibland. Men jävlar om servitrisen tappar brickan då. Det var olyckan som var framme, säger han. Ja, nu ska vi köra nästa låt. Vad fan blir det då?
Va?